Alter, Bruder, ich habe überblieben, die Zwartmörder. Yeah, Hong Kong. Hey. Oh, what's that job? Oh man. Nej, fan också. Nej, jag ser inte titta på F-maus, Sandra. Oj. Nej, kanske. Nej, inte dumme. Nej. Och den är inne, det är ju ett mål av Mr. Herr Swedenborg. Och nej, de har tagit alla vill ärliga hit. Oj fan, man.
och använde Swedenborg game namn. Och så heter jag på YouTube-kanalen också Swedenborg med skottflagga. Varför jag har en skottflagga? Det kanske jag ska köra med mål. Och för att fotbollssäsongen startar på lördag så ska jag faktiskt gå under chilenflagg och köra 3 matcher extra. Den 8 augusti 2015 så startar fotbollssäsongen i Storbritannien. Bland annat med oss i de lägena har vi The Gunners. Vi har, om jag inte har fel, så heter de The Canaries. Eller, ja, The Canaries säger vi. Och den är ju inne, den är ju inne, den är inte inne! Wow! Nej. Jo! Gol. Och nu gör vi 18-1 här. Ah, jag tycker den där är fin. Den där, oj jävlar, den har haft. Okej, nada. The Golden Boys, Golden Boy. Golden Boy scores a goal. Det är snyggt. Han Peter Brownen. Han åker in med bollen. Han vänder. Och han boostar. Och han gör ett tryck. Det är ju ett snyggt mål av här. Swedenborg. Wow. Could you do it? The people. Wow. Och det är ju... är det gjorde ju 23-1. Ser ni vilka siffror jag leder med? Det här är... okej, det är roken, men ändå. Jag tror jag ska slå in det där. Och detta, mina vänner, var matchen för den här gången.